Lars Norlin. Jag ska väl säga Lars Norlin, ja. Ja, det är jag. Hej, Olle Branfelt heter jag, ringer från SCA här. Ja, hejsan. Du, det har hänt en grej med skylten här ute som ni har levererat, va? Har du? Och, vad är det som har hänt? Alltså, för det första så har delar av plåtbakstycket slått sig. Och, på den här stolpskylten? Ja. Och sen så har C-et hänger upp och ner på i någon slags distans som ni har fäst i. Och A-et ligger på backen. Va? Ja, jag får åka upp med en gång och kolla här. För att jag bara tänkte lite grann, tror du att det är så att själva bakstycket är, blir så när det blir kallt att det skjuter sig? Nej, det ska inte hända. Vad fan? Jag förstår ingenting. Jag får ta tag i det här med. Men du Lars, det är nämligen så att Göran här nu, han är iväg till Landvetter och ska hämta ett Japanbesök till oss här. Ja. Och Göran sa att det måste sitta på plats till han kommer tillbaka. Och nu har vi 45 minuter på oss här. Jag får åka upp med en gång. Men tror du att du hinner, eller? Ja, jag får mobilisera alla resurser jag har för att fixa det här. Du låter väldigt stressad. Jag vill inte stressa upp det här, Lars. Nej, men... Det är ju ganska dyra grejer det här också. Ja, visst är det. Du har lagt ut mycket pengar på Jajamän. Det. Jajamän. Jag är bara rädd för att det är Japanbesöket ska gå och granska skylten här nu, va? Tror du det? Ja. Tror du det? Att Japanbesöket... Den som Göran nu på väg att hämta här, va? Ja. Jag funderar på lite grann om du och jag kan tala oss samman här lite grann. Och jag vet ju att de håller på och ska utöka grunden på en fastighet längre bort här. Och de har sprängt lite grann här, ser du. Jaha. Kan vi säga någonting typ att kylan ihop med sprängvibrationen har fått siffrorna att släppa? Klart kan man säga det, så är det ju positivt så sätt, för då kan man skylla på något möjligtvis. Men vet du att du kan ju nästan göra så att jag har ju sagt att jag sa till Claes, för han ringde från mobil här, och jag sa att du är redan på väg, men det är du inte då. Men jag ligger ju här nere i Sisjön. Ja, men vet du vad vi skulle kunna göra? Vi skulle kunna bara säga så här liksom, att orsaken till att du inte hann fram i tid var för att du blev lite sinkad av ett telefonsamtal. Ja. Och att det var det här morgongänget på Radio City. Nej! Ingmar och Peter är du? Ja, du. Tack ska du ha. I nästa luring så är det en kille som har varit ute och provkört en bil, en Peugeot var det, va? Ja visst, han har en gammal själv så han provkörde en ny. Ja, men reservhjulet försvann ju. Han blir alltså oskyldigt anklagad för att ha tagit något så futtigt som ett reservhjul.